Nästa. Den multiplicerar med den så har vi x upphöjt till 2. Och den multiplicerar den, då har vi 3x. Den multiplicerar med den så har vi 8x. Och nästa. 24. Subtraher med 11x. Kom ihåg att vi har minus 11x där. Så har vi x upphöjt till 2. Den här är ju positiv 11x, så allt den här är 0. Så har vi bara 24.